Nu är den osea skog. Nu är den osea skog. Sluta och skövla våran skog. Nu är den osea skog. Nu är den osea skog. Skogen är ju Sveriges viktigaste naturresurs. Det täcker ju i stort sett hela landet. Vi har ju relativt lite jordbruksmark. Så skogen har alltid spelat en stor roll för människors väl och ve i Sverige. När vi har tittat på skogspolitiken så kan vi identifiera ett antal som vi kallar det för skogliga samhällskontrakt. Och det första skogliga kontraktet, det föregicks ju av ganska mycket konflikter mellan privata markägare och de bolag som redan hade bildats då i slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. Och staten. Vad skulle man använda skogen till? Och vem skulle ha makten över skogen? Där man kom överens om att återbeskoga i samband med att man brukade skogen. Men också att man satte en gräns mellan storskogsbolagens markinnehav och de privata markägarna. Så det var det första kontraktet. Och det löste en del konflikter som fanns då mellan de privata små skogsägarna och storskogsbolagen. Och sen har vi sett de här konflikterna återkomma över tid. Och i samband med alla de här konflikterna så har man då också kunnat enas om ett nytt kontrakt. 1948 till exempel, efter andra världskriget, och det fanns ett jättestort behov av trävaror i Europa. Och så industrialiserades skogsbruket i mycket högre utsträckning och skogen blev en del av folkhemmet, en del av välfärdsbygget. Och det där kontraktet gällde ju då ända fram till att man började se konsekvenserna av industrialiseringen. Och av det storskaliga uttaget av skogsråvara från skogen. Och miljörörelsen kom in då. Och man fick en konflikt då kring produktion och miljö. Som ju då löstes i ytterligare ett kontrakt. Det vi känner nu som skogsvårdslagen från 1993 då. Och det vi ser nu, det är ju samma typ av konflikt. Alltså att när konfliktnivån ökar, när det råder oenighet. Vi har fått in hela klimatfrågan i den här debatten. Frågan om biologisk mångfald är fortfarande en stridsfråga i skogen. Och när då konfliktnivån ökar så tyder det på att det tidigare kontraktet är på väg att spela ut sin roll. Och att man behöver etablera ett nytt kontrakt. Min roll i natt var att sitta på den här maskinen. Och sen så hade jag ett lås runt min hals som satt fast i maskinen. Så att jag inte kunde komma loss. Det känns som att många börjar få upp ögonen för hur skogsindustrin i Sverige faktiskt ser ut och hur den fungerar och vad den har för konsekvenser. Och jag har också lärt mig väldigt mycket från någon så här känsla av att så här, det här känns fel att vi håller på att hugga ner massa träd, till att så här förstå att skog är ekosystem och att vi människor och andra levande varelser är beroende av de här systemen. Vi ser ju också att vi inte lyckas uppfylla de internationella konventioner och
krav som vi har när det gäller biologisk mångfald. Men vi ser ju också att de sociala aktörer som är beroende av skogen, till exempel rennäringen, inte får gehör för sina krav och sina behov i relation till skogspolitiken. Och det gör ju då att vi får den här konfliktnivån och att man ställer krav på förändring. Anledningen till att jag är med här i det här delen av skogsupproret är för det första hur vi har betett oss på samer i alla tider. En stor sorg känner jag över det. Och en frustration att vi fortfarande beter oss på det sättet vi gör med massiva skogsskövlingar och gruvdrift. När jag gick i skolan fick vi inte lära oss någonting om samer eller samisk historia eller samisk kultur, men har börjat lära mig mer också om vad som händer här, hur det påverkar samers förmåga att kunna leva. Vår tanke var att få upp en liten fin kåta här också till minne av den kåta som har försvunnit. Det är väldigt fina lämningar här av samiska kulturminnen. Vi gör också detta i samråd och tillsammans med samiska aktivister. Jag vill liksom hjälpa till och stötta dem helt enkelt. Som jag förstår det med den här aktionen så har det gått in ganska mycket arbete till att prata med lokalbefolkningen, prata med personer här, vad de tycker. Och som jag förstår det också så börjar det komma mer och mer nu. Samiska aktivister och andra aktivister, liksom lokalbefolkningar som börjar reagera på vad som händer i deras skogar. Liksom. Så att jag tänker att den konversationen som jag förstår det finns redan här. Och då försöker vi gå in och sätta det i arbetet. Det är ju jätteviktigt liksom, att personer som lever på en plats känner att de får vara med och bestämma vad som händer med den platsen. Det är jätteviktigt. Jag är emot det enorma missbruk av skogen som pågår. Och att kalhygga så är helt hänsynslöst utan att ta hänsyn till naturen eller till de som är beroende av skogen av olika anledningar. Det är någonting jag är emot och därför är jag här för att visa mitt stöd för de aktivister som är på plats. För skogsbruk behövs och det förstår vi. Men det här är inte det. Det här är inte hållbart. Det fungerar inte så här att vi håller på så här. Och den mängden som Sveaskog kalhygger och hur enkelt det bara bortses och slätas över, det är inte acceptabelt längre. Det sopas för mattan alldeles för mycket och det är inte hållbart. Och äntligen är det någon som säger ifrån. Och då är det viktigt för mig att vara här och visa mitt stöd för de personerna som vågar ta den här kampen. Det här gör vi ju just för att dra en gräns, för att kommunikationen fungerar ju uppenbarligen inte. Det lyssnas inte. Eller så ignoreras det. Eller så tolkar man in saker. Och det är också så här... Det... ja, nej. Det finns ett stort missnöje. Och det är ju det här bara ett väldigt stort bevis på att det är ett missnöje som har grott länge hos folk. Och nu är det nog. Inte bara ursprungsbefolkning, inte bara samer, utan även lokalbefolkningen. Det är också viktigt att påpeka att det här är ju liksom inte, det är inte ett litet problem. Och inte bara för oss som bor här, utan det är ju en klimatfråga också. Det är många som har börjat känna att det är typ okej att tycka kring det nu. Och våga tycka kring det nu. Mycket från vart samhället jag kommer ifrån är det ju så här med att om du bryr dig på det sättet eller har åsikter om hur mycket gruvan slukar och försvinner och hur mycket skog som försvinner och sådär. Men då är det ju en sån. Måste du vara en sån? En sån där galen miljöhippie. Ja, men måste man orka bry sig på det sättet? Och hade det inte funnits här, då hade ju inte du haft någonstans att bo. Och då hade ju inte ni kunnat leva. Men fan, det här banar vägen ännu mer för att kunna prata om det. Och för att kunna se det på ett annat perspektiv. Att kunna känna att det är viktigt och det är okej att känna att det är viktigt. Och det är okej att komma och ta del av det här. Vara med och försöka förändra. Det är ett missnöje som har grott länge. Och det här kom inte igår. Nej, nej. Så att det här liksom en skog har också vuxit upp under en lång tid. Det,
Det är viktigt att komma och stötta när något sånt här faktiskt händer och man kan göra en skillnad. För så mycket övergrepp som händer uppe i Norrbotten blir bara översedda. Det uppmärksammas inte. Och det är för jävligt. Och det är därför det är viktigt för mig också att vara här och försöka göra det sett och hört. För det behövs. Så även om det här nu blir att vi tvingas flytta härifrån så kommer det ändå inte ta slut här. Det kommer fortsätta. Och missnöjet kommer fortsätta växa. Mm. Det här är bara början. Det här är bara början. Och samtidigt så finns det liksom de här jättestora, nästan globala perspektiven när ekosystem förstörs och också när vi orsakar CO2-utsläpp och att vi på något vis behöver ta ansvar för det. Och att försöka göra det på ett, med så mycket ödmjukhet som möjligt och förhoppningsvis med så bra fakta som möjligt. Skogen har blivit en central fråga i klimatdebatten i Sverige. Alla vill utnyttja skogen till allt möjligt och den måste användas till kolsänka. Och det är väl den som har liksom bidragit till att konflikten kring skogen också har blivit så stor, förutom biologisk mångfald då och den frågan. Men att klimatfrågan har liksom kommit in som en viktig aspekt. Jag har kommit hit för att hjälpa till att skydda skogen helt enkelt och få igång den här omställningen som vi behöver, som är en del av liksom den stora klimatomställningen som måste ske. Och skogarna liksom är otroligt viktiga som del av den lösningen, men sen har de ju såklart ett egenvärde med sin biologiska mångfald och liksom om vi inte kan ta hand om den lilla natur vi har kvar då är det liksom då är det kört för oss människor liksom rent praktiskt tänker jag, men också rent moraliskt. Etik och moral är någonting annat än känslomässiga argument. Alltså etik handlar ju mer om vad som är rätt och fel. Är de skogsbruksåtgärder som vidtas rätt och fel utifrån ett filosofiskt perspektiv eller ett etikperspektiv? Då kan man ju argumentera utifrån det på ett väldigt rationellt sätt som inte egentligen behöver ha med känslor att göra. Om vi tittar på de här samhällskontrakten till exempel så har ju, beroende på vilka som är involverade och vilken makt de har, så har de ju också haft inflytande över hur samhällskontrakten har utformats. Och då skulle man ju kunna tänka sig att miljörörelsen till exempel, som ju är en relativt svag aktör ändå ekonomiskt, inte skulle ha haft så stort inflytande över 1993 års samhällskontrakt. Men där kunde de ju komma in med en moralisk aspekt kring miljöfrågan. Och där vill ju miljörörelsen då kunna liksom anspela på vad som är rätt eller fel utifrån ett etiskt och moraliskt perspektiv. Och därigenom skaffa sig makt. Så att det finns olika typer av makt. Det finns ju makt att, alltså den direkta makten att utöva, jag kan utöva makt över dig genom att jag kan bestämma vad du ska göra. Det är ju en ganska simpel maktrelation. Sen finns det ju de som kan utöva makt över dagordningen och på ett sätta liksom makten på ett mycket större plan. Och det är ju där då som till exempel de här sociala och civila rörelserna spelar en väldigt viktig roll, just eftersom de kan då påverka dagordningen. Men sen så beror det ju också ofta på, när vi stiftar lagar så handlar det också väldigt mycket om vilka perspektiv och ideologier som de här olika aktörerna som sitter i parlamentet också företräder och hur vi röstar fram dem då. Så makt är ju väldigt många olika saker och det beror ju då helt och hållet på vilken nivå man tittar på och hur stor eller hur liten är konflikten. Alltså vi har ju demonstrationsfrihet i Sverige. Dock är det ju inte sagt att man får demonstrera på vilken plats man vill. Folk kommer ofta och är kritiska mot våra metoder, mot civil olydnad och säger liksom att saken kanske är rätt, men det finns andra sätt att påverka och andra sätt att förändra. Och det finns liksom journalister som ställer den frågan, det finns folk på gatan, det finns politiker. Det är väldigt vanligt att polisen säger såna här grejer. Och då brukar vi liksom ställa motfrågan liksom att vad ska vi göra för att få till den här omställningen som behövs? Och då blir det alltid tyst. Om vi hade fel i sak och i våra metoder, då borde det ha kommit fram
någon expert eller liksom någon kunnig, någon smart människa borde ju vid det här laget ha kommit och sagt det här är fel och förklarat varför och förklarat hur vi skulle gjort istället. Och att alla aktörer på alla nivåer i samhället är tysta liksom, och inte har ett svar på vad vi ska göra istället. Det är väldigt talande i sig. Först och främst så är ju civil olydnad ett av de verktygen som har varit absolut viktigaste för den demokrati vi har idag. Så vi hade inte haft kvinnlig rösträtt i många delar av Europa. Vi hade inte haft massa olika liksom, medborgarrättigheter. Och, du kan se på Martin Luther King, Gandhi, senast HBTQ-rörelsens frigörelse på 80-talet. Ja, arbetarkamp. Liksom. Vi hade inte haft någon 8 timmars arbetsdag eller ja, någonting egentligen om det inte vore för de här, det som kan ses som lite mer extrema metoder. Alltså att vi faktiskt menar allvar och med våra kroppar, med våra handlingar, backar upp våra ord och gör allt vi kan inom fredliga ramar för att pressa politiker och få till förändring. Vi har försökt i princip i 30 år med att gå den demokratiska vägen, hålla på med demonstrationer, namninsamlingar, och det har inte funkat. Civil olydnad har alltid och kommer alltid vara en del av en levande demokrati. This has been going on for such a long time and nothing happens. So I think civil disobedience is a great way to change things. Nej, upp till kamp och upp på palisaderna. Konflikter är ju bra på det sättet att man kommer ofta framåt om konflikterna har liksom den förmågan att vara driva på utvecklingen. Men det hänger på att man inte hamnar i en destruktiv konflikt. Alltså att man låser fast sina positioner och att man på olika sätt avstannar eller fördjupar konflikten. För då finns det inga vinnare i konflikten. Och i skogskonflikten så börjar vi ju se nu att tonläget är ganska högt, och inte minst på lokal nivå så finns det också väldigt starka konflikter som vi ser utspela sig nu, men som ju förstås har koppling till den större konflikten. Jag började med den här typen av aktivism i Gallock. Jag har varit där flera år för att tycka att nu räcker det med koloniseringen av Sápmi, att nu håller de på att ta över det sista. Att, ja, rennäringen dör ju, hela den gamla livsstilen dör ju och hela naturen dör ju, så att det gäller ju även alla folkslag som bor här uppe blir utan jakt och fiske och vatten och bär. Och det blir bara gift och kalhyggen och gamla gruvhål. Så att jag har blivit mer och mer engagerad i motståndet. Att vad kan vi göra för nästa generation? Jag har ju ungdomar med oss här. Vad ska vi lämna till dem? Ska vi ge dem bara gift eller ska vi strida så långt vi kan? Och då sa mitt samvete att då strider vi så långt vi kan. Det är väl samma för mig. Jag ser hur hela vår samiska livsstil och kultur förstörs. Och jag tänker inte gå med på det. Jag tänker strida till sista bloddroppen. Så är det bara. Så vi har en av våra rebeller här uppe i ett träd. Och jag vet inte om det går med den här kameran att se att det går ett rep hela vägen till skogsmaskinen här borta. Avverkningsmaskinen. Det är svårt med skärpan i den kanske. Men skulle någon klippa det så faller ju våran vän ner. Jag tror att det skulle vara bra om man klarade av att nu bromsa ner den här konflikten och faktiskt ta tag i de frågor som är olösta. Och på så sätt då kom ett steg vidare i den här konflikten. För just nu så är det på väg in i en ganska destruktiv fas, och då är det ofta de små aktörerna som är de största förlorarna i konflikten. Här skövlar vi skogen, vi skövlar marken med gruvor, vi skövlar allting. Våra kommande generationer, vad ska de leva av? Vatten förstörs, älvarna är utbyggda, mera kommer, de kommer in med vindkraftverk och förstör naturen också, så att vi måste göra någonting. Och rösta, ja men det hjälper ju inte. Det sitter om det nere, det händer ju ingenting. Det måste upp till kamp, det måste visas. När det till exempel är stora organisationer som till exempel Greenpeace eller andra som har ett liksom internationellt socialt kapital eller att man har en trovärdighet, då kan det få väldigt stor betydelse att det kommer in aktörer.
Och det handlar ju i väldigt hög utsträckning om det vi kallar för naming and shaming. Alltså att stora skogsbolag till exempel eller internationella företag tycker att det är viktigt att bibehålla sitt varumärke och vill inte utsättas för en sån här naming and shaming-kampanj. Och därför så brukar det ofta hända någonting när de här stora liksom, drakarna kommer in och påverkar. Men sen så, jag menar, på lokal skala så är det ju inte säkert att det får så stor effekt, utan det beror helt och hållet på vad det är för typ av civil olydnad i sådana fall. Jag är poliskontakt för den här aktionen. Och poliskontakt är den som förmedlar information mellan polisen och aktivisterna. Så att polisen talar med mig och jag förmedlar det till aktivisterna. Och sen tar vi beslut i aktionsgruppen om hur vi ställer oss till polisens krav eller önskemål eller vad det är. Och sen förmedlar jag den informationen till polisen. Så man kan säga att det är samarbete med polisen för att få det mer fredligt och smidigare. Både för oss och polisen. Polisen har speciella poliser som kallas dialogpolis. Som infördes efter demonstrationerna i Göteborg. På Hvitfeldtska gymnasiet eller där. Och när de är med så funkar det väldigt bra. Det finns flera poliser som inte förstår hur vi agerar. Och hur vi jobbar med civil olydnad och icke-våld. Och då kan det bli problem. Att de inte lyssnar på den som är poliskontakt. Och försöker diskutera varje aktivist. Och det får de gärna göra, men det blir mindre effektivt. Oftast i städerna, när vi kör våra stora aktioner i städerna, så är de beredda. Och då har de oftast flera stycken dialogpoliser på plats. Och då brukar det bli lugnare. I mindre städer och på landsbygden så kan det bli hetskt ibland. Och det hänger samman också med att de kanske inte riktigt vet vilka vi är och hur vi brukar agera. Och då blir de nervösa. Så det gäller... Som poliskontakt då gäller det att lugna ner situationen precis i början. Och sen när de ser att vi kastar inga sten eller vi slåss inte eller något liknande. Då brukar det bli en trevlig stämning och fungera på ett fredligt sätt. Ja, det här är ju vårt läger vid Paharova. Det här är en väg som leder till en avverkningsmaskin. Så vi har haft ett läger runt maskinen och också ett lite närmare läger här. Och i natt runt 4-tiden så kom polis till båda lägren. De kom med civilpolisbilar, med stora polisskåpbilar och skidor. Då så klättrade en av aktivisterna upp och sitter nu högst upp i kåtan. Jag är inte helt säker, men jag tror att han har suttit där ungefär 2 timmar, kanske mer. Det var ganska många poliser som blev ganska hetsiga och då började dra i de här slanorna som sitter runt omkring. Det var väldigt läskigt för att det är en väldigt utsatt situation att sitta där uppe och de drog och slet. Så det är ganska många som är ganska skärrade just nu. Det som har hänt idag är att vi har en opinionsyttring som vi säkerställer utifrån att man då vill framföra sitt budskap, och det får man göra. Sen är det också så att vi den här, vissa delar har varit att man har begått brott genom att hindra då ett form av egenmäktigt förfarande, och det är det som vi också har jobbat för att det brottet ska sluta begås. Den här delen har vi ju jobbat med i flera dagar genom dialog i första hand. Där vi har haft dialog med de olika inblandade parterna. Och sen nu har vi också då jobbat för att få det här med brotten att upphöra. På det stora hela har det gått väldigt bra. Vi har haft bra dialog med dem. De har ju såklart ställts in för vissa ultimatum också småningom då fått... anpassa sin demonstration så att den nu inte stör arbetet. Men vi har fortfarande en aktivist som sitter kvar här som begår brott och som vi kommer fortsätta ha dialog och agera mot. Det här med polisens medverkan i det här, alltså man kommer hit med 10 polisbilar och helikoptrar och ringer vanligt folk ut till polisen, där har hänt något brott här, så kommer det ingen, då finns det inga resurser. Men vad är det här för någonting? Here stands a majestic tree, a haven, a wildlife sanctuary.
When the birds in the forest sing, their music's such a beautiful thing. An Anton Cordial, nature's primordial. But here come the killing. Butchered strip by the middle claw, paper coffee cup, paper straw. All smashed by fiscal fist, another species on the red list. Chop chip stamped FSC, huh? FSC, you gotta be kidding me. All gone in the blink of an eye. You don't hear them when they fall. You don't see them crushing down to the forest floor. We close our eyes and we look away and leave it to the men with feet. Is a desolate street, crushed earth beneath your feet. Turn trees into artificial grass, animal habitat into biomass. A heaven swaying in the breeze, replaced by a field of zombie trees. You could hear a feather drop, but no birds are in this cemetery crop. When they cut the last tree down, the biggest fool will fall and lose his crown. A coup de grace with a seascoop twist, and the top predator is struck. Leave these bones, leave them bleached between the stones. Let the stumps rot, let them bleed, lest we forget the logger's greed. Come together, act as one, friends and lovers, everyone. Act now with the utmost speed, save the forest, set it free. The tree of life is what we need. The tree of life is prepared to be. The tree of life is to you and me. The tree of life is for the Sami. The tree of life is in our hands. The tree of life is in our hands. Our lives are in our hands. Så skogsupprorets tre krav är ju att stoppa det här skogsmissbruket. Att stoppa avverkning av all kvarvarande naturskog och upphöra med kalhyggen i skogsbruket. Och restaurera trädplantager till levande artrika ekosystem. Det är ju det som händer, att man förstör otroligt mycket för den biologiska mångfalden genom att skövla så här brutalt som händer framförallt i norr. Men också överallt på Sápmis marker i Sverige. Andra kravet är att avkolonisera Sápmi. Och då står det så här, att skogsbruk som påverkar traditionella samiska renbetesmarker, jaktmarker och fiskevatten ska endast ske med samiskt medgivande.
Mark i Sápmi som stulits av staten ska efterhand återlämnas till samisk förvaltning. Det måste till dialog självklart och ett mycket mer hållbart skogsbruk. Och våra tredje krav är att demokratisera vår skog. Vi vill att medborgarråd ska ta fram ramverk för ett rättvist skogsbruk utanför Sápmi som bekämpar pågående klimatkatastrof och massutrotning och lämnar en livskraftig skog för framtida generationer. Där kommer det här lite med the big picture in då. Ja, det vi kan se i debatten nu då, så tycker vi oss kunna identifiera åtminstone tre olika vägval. Och det ena vägvalet handlar ju om att man utgår från den skogspolitik som vi har, men att man lägger mycket större tyngdpunkt på att sätta mål för produktionen och att det man kallar då för en biobaserad cirkulär ekonomi. Alltså att man både producerar mer för att kunna hantera klimatkrisen, men att man också förstås sätter in ytterligare åtgärder för att hantera uttaget ur och göra den biobaserad så att säga, så att man inte utarmar resursen. Och det handlar ju att man i stor utsträckning också fortsätter på den inslagna vägen som vi har idag med de metoder vi har, men att man naturligtvis utvecklar dem. Sen kan vi ju se att det finns ett annat vägval som ju pekar mera mot där aktörer vill se mer av variation, man vill se mer av hyggesfria metoder, man vill se en större tyngdpunkt på skogens, alltså ekosystemets gränser, hur man kan bedriva skogsbruk inom ramen för de här gränserna. Och det är ju en gradskillnad mellan de här förstås, men de liknar varandra till viss del. Sen på senare tid så har det kommit in då, inte minst från EU-håll, krav på att nästintill skulle jag säga sluta med produktion av skog. Alltså att i mycket högre utsträckning låta skogen stå och bara tillåta hyggesfria metoder till exempel. Och det här hänger ju väldigt mycket ihop med EUs gröna giv, det hänger ihop med det behov som EU sätter för att få till klimatneutralitet innan 2050 då. Så man kan väl säga att det finns liksom tre olika vägval här där vi har då kanske till och med ökad produktion. Vi har produktion men med ökad mångfald, variation, multifunktionella landskap inom ramen för ekosystemets gränser och postproduktion som ju då är en typ av skogsbrukssystem som ju finns i Europa där man lägger också stor vikt i sociala värden till exempel. Så den här konfliktnivån som vi ser nu, den spelar liksom med de här tre olika vägvalen. Och beroende på hur starka de här olika aktörerna är och hur politiken relaterar till de här olika aktörerna så kan man ju då också förutspå att det blir den ena eller andra riktningen. Och där kan man väl säga att det är lite otippat att EU har kommit in som en så viktig spelare här. EU har ju inte haft någon skogspolitik sedan tidigare. Men nu så verkar det ju som om man har stora ambitioner även på det här området. Och det kanske man inte var riktigt beredd på från svenskt håll då. Alltså Sverige och Finland har ju hela tiden velat att det här ska vara en nationell fråga. Och att den ska falla under subsidiaritetsprincipen. Så att man då har kunnat styra den viktigaste naturresursen i den riktning som man själv vill. Det finns ju en logik i EU också där eftersom skogen berörs av så många andra områden, miljö, bioenergi, klimat, landsbygdsfrågor inte minst. Och det gör ju att de här frågorna spiller över också på skogspolitiken. Så det finns en inneboende logik att EU liksom lägger vantarna på nya policyområden eftersom andra policyområden är beroende av även skogen då som resurs. Men eftersom man bedriver väldigt, väldigt olika skogsbruk i olika delar av Europa så är det också väldigt svårt att hitta en gemensam skogspolitik som skapar utrymmen för också för mångfald inom Europa. Så det här är ju en stor utmaning även på europeisk nivå. Vi vill vara en del av dem som sätter ljuset på det här. Att det känns som att det är många som jobbar för att så här, vi måste prata mer om skogen och vad som händer. Vi måste prata mer om Sápmi. Och att vi vill vara en del av det och att liksom sätta fokus på det här. Och också just den här aktionen som är riktad mot Sveaskog. Att det är så här, det här är ett skogsbolag som i slutändan liksom så här, det ägs av oss. Svenska medborgare och att inte ens vi kan liksom tänka på andra intressen än ekonomiska intressen känns så jäkla trist.
Jag jobbar nu heltid med att försöka få till en massmobilisering av icke-aktivister så att vi kan få den här snabba samhällsomställningen som vi behöver. Så att jag är här för att lära mig och för att det här också behövs. Det är absolut roligt att bedriva aktivism, men det finns inget roligt i varför vi gör det här. Inom Extinction Rebellion så har vi diskuterat mycket behovet av klimaträttvisa och ha en social aspekt i vår rörelse. Och vi gjorde en aktion tillsammans med samer i Stockholm och blockerade Sveaskogs huvudkontor i höstas. Och det gick jättebra. Det var en superbra aktion. Vi lyckades med att blockera och ockupera dess huvudkontor. Och efter det så har vi fortsatt diskussion och fortsatt samarbetet. Men vi ser ju redan nu att det har fått inverkan på Sveaskog till exempel, där man har antagit en ny policy och där man försöker vara mer noggrann med att uppfylla certifieringskriterierna och verkligen sätta certifieringskriterierna i verket. Så att det är självklart att det får en effekt i policyhänseende. Men sen så ska ju det också implementeras på marken så att säga. Det har vi ju inte sett ännu, vilken effekt det får. Men det finns ju i alla fall en ambition. Och som sagt så är stora företag väldigt känsliga för hur man uppfattas bland konsumenter. Och därför så kan den här typen av aktioner vara viktig. Jag är ganska lugn. Om jag påminner mig om varför jag gör detta och vad som står på spel, då kan jag känna otroligt mycket sorg. Och det är ganska lätt liksom att framkalla liksom gråten i halsen bara genom att faktiskt stanna upp lite och tänka, vad är det som står på spel? Varför gör jag detta? Och då är det liksom, ja, de konsekvenserna som jag eventuellt drabbas av är så otroligt små i jämförelse. Så att det finns ju inget annat än att gå framåt och göra det här. Om det är någonting jag vill att folk som ser detta tar med sig liksom, så är det ju att vi alla måste hjälpas åt och vi alla måste bidra till den här kampen. Vi är vanliga människor som har dragit vår gräns nu för vad vi kan stå för. Alla de som är runt omkring har vanliga jobb. Jag själv har varit mellanchef i ett IT-bolag förut och vi har studenter och helt vanliga människor. Det här är första gången jag har varit med på en klätteraktion, så det är nytt för mig. Så vi är absolut inga professionella människor. Vi är bara vanliga medborgare som är otroligt oroade för hur läget är och bryr oss om samernas situation. Men vi kan inte hugga ner en naturskog. Det går inte. Ingen av oss tjänar på det. Det renar vår luft, det renar vårt vatten och det är också liksom kolsänkor. Så vi behöver de här systemen och det kan inte bara vara producera så mycket virke som möjligt för att producera så mycket saker som möjligt. Det blir antingen liksom en miljö som folk som kan liksom uppehålla liv eller så blir det liksom människors arbeten. Och jag tycker det är så jäkla tråkigt att det blir på något vis att det är de två som ställs emot varandra. Man kan ha en skogsindustri men att man behöver göra det på andra vis. Och att det behövs folk som arbetar med det. Man kan ju bråka om många olika saker så att säga i en konflikt. Man kan bråka om fakta. Man kan bråka om de olika aktiviteter som sker, vad är rätt eller fel. Men ofta så bråkar man ju om värderingar. Och värderingar är ju kopplade till det man skulle kunna kalla för känsloargument. Därför att de sitter så djupt inne i en själv. Och det är de som liksom bär upp hela ens kanske identitet eller hela ens föreställningsvärld. Och därför så är ju de här argumenten också viktiga. Därför att man måste kunna uttrycka varför man anser att vissa aspekter är viktiga i relation till de värderingar och attityder som man har. Och det som är ett problem är ju när värderingar och då de känslor som kommer till uttryck utifrån värderingen, när de ställs mot faktabaserade eller rationella argument så att säga. Därför att då pratar man ju inte riktigt samma språk. Och då pratar man lite förbi varandra. Båda de här argumenten är ju legitima utifrån olika perspektiv, utifrån olika nivåer. Vad har de gjort? Är det en väg här, va? Ja. Och den här vägen går ju runt
Och här borta, vart den kommer in vid Pockas gamla boplats, vart de hade renarna och det. Mm. Där har de ju då, det kunde de i och för sig inte veta för det var väl inte utmärkt, men där var platsen vart man grävde ner alla ben efter måltiderna, så grävde man ner djurens ben, alltså renens ben. Mm. Man hade kokat kött och ätit och återbördade till jorden, som min släkting berättade. Han var med och levde i det. Mm. Och det var som en ceremoni. Alltså man, det var som en viktig plats. Och det var ju överkört och upprivet. Och, så han kom ju hit och såg det och höll på. Ja, fy. Då hade de tänkt köra igenom här. Men de hade väl besinnat sig. De hade stannat här, men då hade de tagit ner en, alltså de här riktigt stora granarna som var några av dem. Det var såna här gigant, och vi bara, vad är det här? Vad har det blivit? Ja, men det var som att de hade, nej, det här kan vi inte. Och då drog de väl, istället för att köra rätt igenom här som de hade kanske planerat, jag vet inte. Mm. Så gjorde de ju den där nya vägen då. Ja. Och förut också, som min morfar jobbade ju i skogen också. Mm. Men han sa det att när de högg timmer och så här, då gick de ju fram ändå. Alltså, han berättade det åt mig när jag var liten, att han högg aldrig träd som det var fågelbon i. Han skyddade myrstackarna. Han liksom vägrade göra vissa grejer, fast han kanske inte sa det högt och så här. Men idag så körs det ju bara ner alltihopa, utan det är pengar. Allt ska ner, även om det är fåglar, fågelungar och stackar. Man har ingen hänsyn. Det är kapitalet som styr. Och sen att man då vet att det eldas upp virke och virke som inte används, och det är från byggen och ett slöseri utan dess like, att man ska hugga skogar som sen ska slösas. Det är ungefär som matsvinn, man producerar mat och slänger. Alltså det är en, just det. Vi lever idag alltså på ett sätt som det förekom inte förr i tiden. Som min mormor och morfar här, allt det här man pratar om idag med att leva hållbart och återbruka, de visste inget annat än det. Det var det enda de gjorde. De byggde själv sina, de reparerade allting, de skapade av gammalt överblivet material. Det köptes inte på det sättet. Man byggde och man odlade fram sin potatis, man hade sitt kött, sin fisk, man fiskade själv. Alltså, skulle alla leva så här så, ja. Men idag har vi ju byggt ett samhälle som bygger på konsumtion och så, att då har vi skapat oss ett liv som kräver att vi ska ta allt som finns för att få det att snurra. Vi vet skogarnas betydelse med att binda koldioxid. Vi vet att vi skulle behöva ha mycket mer skog för att ha en chans att klara. Och ändå så kalavverkar man skogarna här uppe. Det är ju ett svek mot våra barn, barnbarn. Och hur ska vi förklara det? Att pengarna var viktigare än deras liv. Än allt det här som de ska få ärva. Det finns ingen annan förklaring än att det är pengarna som är viktigast. Det är viktigare än deras liv. Ska vi inte lämna någonting? Ska Kalle här som sjätte generation inte ha någon skog att lära sig någonting i? Att hämta sin mat ur, att lära sig respekten för den. Det är väl bättre med små privatägda skogar, tänker jag, att man har en annan känsla för det. Det är ungefär som människor som har djur. Vi har höns hemma. Mm. Man är jättemån om dem, man ser till att de får ha det bra, gå ut och äta bra mat. Och så fort det blir stora industrier, även i djurindustrierna, då tappar människorna känslan för djuren. Det har man ju sett. Alltså, allt det här som blir storskaligt, det leder till katastrof. Och det slår ju tillbaka på oss också någon gång. Mm. Men det är ju så att många är så kortsiktiga så att de tror ju att pengarna är det viktigaste. Och att det är det enda som är att man... Men en dag kommer du slå tillbaka även på dem. Eller deras barn. Men det är... Så länge det inte gör det. Alltså att de kan se det direkt. Exakt. Det här var ju ett hem inte bara för min familj. Utan det var ett hem för djuren. De levde tillsammans. De levde tillsammans här. Min morfar och mormor matade djuren. De tog hand om allt ifrån harpaltar till... som hade gjort illa sig, till fåglar som hade fallit ur bon. Alltså
levde ett med naturen här. De byggde staket runt myrstackarna så ingen skulle råka trampa eller köra den här handdrivna gräsklipparen in mot dem. Ja. Till och med getingarna fick bygga bo under det där brotaket och folk tyckte att de var knäpp. Men morfar sa, nej, de gör ingenting. Mm. De gjorde inte det heller. Nej. Och det är det jag lär mitt barn nu. Och jag vill vara här och lära honom om det här också. Men jag kanske inte kommer kunna göra det. För vad ska vi sitta här och göra när skogen är borta? Mm. Sitta och titta ut, vi som på en öken. Alltså, eller som en... Vad jag ska lära honom? Mm. Att det är så här vi människor gör. Vi hugger ner precis allt. Vi förstår. Vart är alla djuren? Nej, de är inte här nu mer. Men vart har de tagit iväg? Ja, det vet jag inte. Det vi gör mot naturen, det vi gör mot djuren. Så det blir oåterkalleligt. Vi får inte några fler chanser snart. Vi har redan förstört så mycket. Mm. Tar man det sista så finns det ingenting kvar. Vad gör vi då? Det är det jag liksom försöker få människor att förstå. Mm. Naturen är jättebra om man är stressad eller man behöver få lite frisk luft. Men det är inte så det är. Naturen är allt. Mm. Och har vi inte naturen, då finns inte vi heller. Vi är ju direkt beroende. Naturen, jorden klarar sig utan oss. Den blir till och med bättre, mer välmående. Men vi kommer inte klara oss utan den. Vi får ju inga fler chanser. Och det känns som det är samma här. Det är sista striden. Sen finns det ingenting mer att strida om. Allt är borta inom våra generationer. Vad ska vi då strida om? Vad ska vi då bry oss i? En ny bil eller vad ska vi satsa på? Mm. De lärde ju alla här att du kan inte bara ta och ta och ta. Du behöver inte fiska upp mer än det vi ska äta ikväll. Nej. Vi tar bara det vi äter. Vi tar inte en massa. Nej. Det där rovbeteendet, det hade de fått lära sig från barnet. Det slår tillbaka. Att det är ovärdigt. Alltså man gör inte så. Utan man tar det man behöver. Och man är tacksam för det. Av att känna en stark liksom insikt av vad vi faktiskt är. Och, eller befinner oss i. Och vakenhet inför det. Jag skulle säga att det är den största sorgen jag någonsin har upplevt. Det är som att man går ner i ett djupt mörkt hål. Liksom av, ja men, av sorg verkligen. Mm. Alltså. Mm. Men det är också där nere som man får det starkaste bränslet. Sen så kommer man upp igen och sen så åker man ut på aktioner som det här. Går med i skogsupproret, går med i liksom olika engagemang i olika liksom föreningar eller organisationer, rörelser. Och så är man där och man har kul när man gör det också. Ja. Liksom. Och så ger ni kraft åt oss som har blivit uppgivna, som har blivit brända. Exakt. Ni ger kraft att orka ta kampen för att det är så mycket... det lönar sig inte. Ejsegannat, det hörs hela tiden. Det lönar sig inte. Vad kan vi göra? De har jurister, de har det. Det lönar sig inte. Och jag kan inte, jag blir klämd och det kommer drabba mig och bla bla bla. Det är så hela tiden. Mm. Folk här är vana att bli hunsade. Ja. Folk här är vana att vara klämda av skogsbolagen, av olika intressen. För han har haft sin försörjning kanske i skogsbolagen också i vissa fall. För att det är det enda som har funnits. Alltså... Mm. Det är jättebetydelsefullt att andra människor sluter upp och ger kraft och visar att det går. Och att stötta de som behöver det. Sluta att göra skillnad och svamla och vi och dem. Och det är ett jävla svammel. Mm. Vi måste ju tillsammans rädda det sista vi har. Vi håller ju för fan på att få kalavverkningar hela. Vi har ju ingenting kvar snart för att vi håller på att svamla och inte kan ena oss. Det är det handlar om, att hitta... Tillbaka till det som var här förut. När alla var tillsammans och hjälptes åt. Oavsett vad man var för någonting. För att man var tvungen. Mm. Annars klarar man sig inte. Det har de berättat om så mycket. Att det var inte det här svamlet. De var här. Det var tornedalingar. Det var samer. Det var svenska. Det var blandat. Mm. Och det gick utmärkt. Ja. Vad är det som har hänt till idag? Alltså vad är vi gör problem av? Mm. Jag trodde inte att den fanns så tydligt än idag.
alltså strukturell rasism gentemot samer. Men det är första gången för några år sedan då som jag förstod att det är mycket hat i alla områden där samer har marker och så. Så tycker vissa att de också får förmåner. Och det här hade jag inte alls förstått innan, att det finns ett förakt gentemot det. Och jag tänker ju framförallt att vi har förtryckt samerna som stat så mycket. Så att det är väldigt sorgligt hur olika svaga grupper slår mot varann liksom. Ofta gör ju Sveaskog på det här sättet, att om inte de får konsensus när de är i samråd med samer om de ska få ta ner skog, då liksom lämnar över till en entreprenör och så åker de till någon annan ställe och tar ner skog istället. Och så får de ta i tur med problemen. Även om det funkar så i den här världen, i den här businessen, så kan det kännas som att det är medvetet och lite beräknande eller manipulativt att inte stå för det själva. I think it's important to help each other out. We can learn from each other and we can support each other, because this is not just a local thing, it's a global thing. And this colonial structure is just continuing and never stopped, and it's still going, and we want it to stop. Det vi försöker jobba med då, det är ju att försöka hitta lösningar, så konstruktiva lösningar. Och då handlar det inte bara om att hitta kompromisser eller konsensus kring saker, utan att faktiskt hitta möjligheter vägar ut ur konflikter. Och nu, bara för att ta ett exempel med vad jag har jobbat med idag, så har vi ju då varit och tittat på olika typer av skogsåtgärder som kan bidra till att förbättra till exempel renbete. Det är förstås ett långsiktigt arbete som inte kan lösa de konflikter som finns just idag. Men att bara att försöka jobba i den riktningen gör ju att vi kan kanske identifiera nya lösningar som kan bidra till att minska konflikter i framtiden kring skogsresursen. Jag är ingen skogsexpert, och det finns många som är väldigt kunniga inom detta område som jag har stor tillit till. Och det finns ju massa metoder för hållbart skogsbruk där man fäller träd och skaffar timmer och allt det här materialet vi behöver, och samtidigt bevara skogen. För skogsbruket som det ser ut idag bygger ju på att hugga ner skogen. Så det är knappt ett skogsbruk om man har i åtanke att skogen faktiskt inte finns kvar när man är klar, utan det är ett kalhygge som sen blir ett plantage. Det är inte en skog. Dels så har det nog länge varit liksom en så här känsla när jag ser liksom ett kalhygge, hur det känns liksom. Och det kanske är liksom det också som har lett mig till att tänka på, men så här, är det verkligen rätt det här? Är det bra? Men jag tror liksom så här, mer seriöst så har det nog varit i de senaste åren, bara för att det också liksom nu varit mer, alltså det varit mer lättillgängligt information, liksom att det är fler forskare som kommer ut i fler rapporter. Det är ändå lite mer som skrivs i tidningar och sånt, att man faktiskt kan få information. För att om man går på den information som till exempel Sveaskog skriver på sin hemsida, så får man en väldigt annan idé om vad det är som händer. De har påstått att de inte tar ner naturskog och sånt som har skyddsvärde. Fast det gör de ju hela tiden. Så det går inte att lita på dem. Mycket tjäderspillning. Så det finns ju tjäder som vistas i områden. Det finns både på vägen och ute i båda avverkningsanmälda områdena. Här finns det en signalart som heter plattlummer. Den visar på att det länge har varit ljusöppet här. Och gamla skogar är mycket öppnare än unga. Så det visar att det har varit bevuxen med äldre skog under en längre tid här. Och i princip alla äldre tallar ligger kring 200 års sträcket här. Och för att räknas som en gammal tall i Sverige så ska de vara över 160. Här finns en gammal stående död tall som är full med stora insektshål. Och det är alltid bra med stora insektsgnag, för då kan det vara spännande arter. Jag vet inte just vad det här är för någonting. De flesta tallar som har varit med om en brand som fortfarande lever är
ungefär 250 år gamla. Här är det ett brandljud, alltså spår av brand. Och på den här sidan så finns det spår efter samisk barktäkt. Och den här har ju varit död dessutom ett bra tag, så det här är ju väldigt gammalt. För döda tallar kan ju stå upp i flera hundra år. Det här är en stubbe efter en tall som verkar ha brunnit tre gånger och det är extremt ovanligt att titta. Här ser man i springan här är spåret efter den första branden. Där är förkolnad ved, men det är även förkolnat på det andra brandljudet här utanpå. Så det betyder att den har brunnit tre gånger medan den levde. Och nu står den kvar här sedan säkert några hundra år tillbaka. Så det är en extremt gammal stubbe och väldigt, väldigt ovanligt att se tre brandspår på ett träd. För man räknar med att har ett träd brunnit två gånger så är det äldre än 350 år. Och varje brand ungefär 100 års mellanrum. Så det här var väl minst 450 år när det levde. Här har vi en tallåga som har legat på marken väldigt länge. Delvis överväxt med mossor. Det visar på att det finns gammal skog och att det har funnits gammal skog här länge. Svart spikelav som är en signalart som är beroende av död solexponerad ved. Det är en intressant skog och man behöver inventera mer för att se vad det finns för marksvampar. Så mycket död ved ligger på marken och vad det kan växa för arter på dem. För det har inte alls gått att se idag. Den ligger inom de karterade kontinuitetsskogsområdena, alltså områdena som enligt myndigheterna, Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen är sådana skogar som har aldrig kalavverkats. Så det är de här sista bitarna av relativt orörda naturskogar där den största biologiska värden finns som är kvar. Så varje areal som försvinner är egentligen en väldigt, väldigt stor förlust för biologiska mångfalden och för livet i skogen i hela Sverige. Det är 1% kvar av gammelskogen. Resten av Europa har ingen. När våran är borta då finns den ingenstans. Vad ska vi göra då? Och det är Europas enda urfolk som försvinner. När det är borta så vad ska vi göra då? Då är ju allt för sent. Det kanske redan är för sent. Det här kanske vi kanske bara sprattlar i onödan. Men bättre det än att, alltså, jag går hellre och lägger mig och sover med att ha sprattla än med att sitta hemma och blundat. Jag måste erkänna att jag har inte förstått hur illa det är med skogarna för de sista åren. Men jag förstår att det är otroligt mycket sorg i folket här. Samer som har värnat naturen väldigt väl. Och även lokalbefolkningen som måste se det här varje dag. När de åker förbi de vägarna som vi har varit på mycket nu de här dagarna. Är ju bara skapta för att kunna skövla. Så det smärtar mig att se. Jag blir extremt illa berörd och ledsen för att man avverkar skogen. Men min ingång i det var mycket att jag känner att den här skamfläcken som det är att vi inte ens förstår att vi är ett koloniserande folk måste komma fram. För naturen och klimatet har jag jobbat lite längre, men det här med samer är ganska nytt för mig att liksom vara aktivist inom. Och det är ganska svårt hur man ska förhålla sig till det. Att komma liksom utifrån hit är jättetufft. Men det känns skönt att veta att vi har stöd från flera samebyar, även om det är lite mer indirekt. Så jag tänker att allt det här, det är ju svårt. Det är inte som att vi kommer hit och bara, men det här är ju bara jättelätt. Det är svårt att ge sig in i de här frågorna. Men jag tänker att det är inte en anledning till att skita i det och liksom gå in i sitt eget privatliv. Liksom så här, vi lever på den här jorden, så här, vi har någon sorts ansvar. Och jag tänker också just när det gäller det här att så här, dels för många av oss som är här så är det väldigt viktigt att vara väldigt öppna med vad vi gör, varför vi gör det, vilka vi är. Att ta konsekvenserna för det. Jag tänker att så här, jag försöker inte ställa mig utanför något sorts rättssystem här, utan vi använder ju rättssystemet i det vi gör och kommer att ta konsekvenserna för det som händer liksom. Men att det måste finnas utrymme att trycka på, för det är så viktigt och det är så bråttom.
det måste till liksom en otroligt snabb omställning av vårt konsumtionssystem i grund och botten, så som det ser ut med liksom oändlig tillväxt. Och systemet kommer inte tillåta sin egna undergång liksom genom de konventionella systemmetoderna. Alltså vi kan inte, det räcker inte med att rösta liksom, eller skriva på namninsamlingar om vi ska gräva upp det här samhället med rötterna på något sätt. Det kontrakt som slöts 1948 som syftade just till att bygga upp välfärdssamhället, som syftade till att industrialisera skogen, det fungerade ju under den tiden som man inte såg några konsekvenser, negativa konsekvenser. Men när man började se de negativa konsekvenserna från ett miljöperspektiv, från ett socialt perspektiv och inte minst från ett renskötselperspektiv, så ökade ju konfliktnivån. Och i och med det så började ju då omstöpningen också av det. Och det var därför man fick ett nytt kontrakt 1993. Jag hoppas att vi ska visa politikerna och Sveaskog att vi menar allvar med att skogsbruket som det ser ut idag måste få ett stopp omedelbart. Och att vi inte kommer acceptera någon mer skövling av naturskog, och vi kommer inte acceptera fler kalhyggen. Vi kommer inte acceptera dessa enorma inskränkningar på samers rättigheter. Och om det fortsätter så kommer vi trappa upp kampen, vi kommer bli fler, vi kommer ställa oss i vägen och se till att det här ställs om oavsett vilken väg som det blir på. Man kan säga att det finns tre komponenter i den rådande skogskonflikten som behöver hanteras. Och den första komponenten handlar ju just om synen på naturen. Där vi väldigt tydligt ser nu olika perspektiv på naturen. Där den ena sätter människan i centrum och den andra sätter naturen i centrum. Och de två perspektiven är ju väldigt svåra att förena. Och där kommer man att behöva jobba väldigt mycket för att kunna överbrygga den klyftan så att säga. Den andra komponenten i den här skogskonflikten handlar om den mellan staten och den enskilda. Alltså var går gränsen mellan den enskildes ansvar för skogen och sitt skogsinnehav och statens ansvar för skogen och dess olika delar, inte minst den biologiska mångfalden och klimatet. Och den här konflikten som finns mellan den enskilda och staten, den hamnar ofta i domstol för närvarande, vilket ju inte är hållbart i längden. Även om domstolarna förstås kan bidra till att lösa vissa av de konflikterna. Så här behöver ju staten fundera över vad ska vara den enskildes roll och vad ska vara statens roll. Sen så finns det ju den här konflikten mellan olika intressenter i skogen. Eftersom vi har många olika lager av rättigheter. Vi har äganderätten, vi har renskötselrätten, vi har allemansrätten. Och alla de här olika aktörerna gör ju anspråk på skogen utifrån sitt rättighetsinnehav. Och här behöver man också hitta en ram för de här. Hur ska de här olika rättighetsinnehavarna förhålla sig till varandra? Men här ser vi också en möjlighet, inte minst när det gäller vilka olika verktyg vi har i verktygslådan så att säga. Hur man kan hitta nya skötselmetoder som på olika sätt kan göra att man kan jämka sig mellan varandra. Så den grundläggande konflikten, den mellan olika värderingar som ju är den svåraste att hantera, men där man kan med olika deliberativa metoder och så vidare jobba mer med den frågan för att man ska komma närmare varandra. Sen den vertikala mellan staten och den enskilda där man måste sätta liksom en gräns. Var går den? Så länge som man inte har satt den gränsen så kommer det vara konflikter. Och sen den mer horisontella mellan de olika rättighetsinnehavarna i skogen. Där man också behöver hitta liksom en ram för dem så att de kan förhålla sig till varandra och undvika de här onödiga konflikterna som finns idag. Men där man också kan se då att här kan forskningen verkligen spela en roll genom att titta på hur man kan bruka skogen på ett mer hållbart sätt och med nya metoder. Så de tre komponenterna är liksom de mest centrala att hantera just nu. Och de skulle behöva också vara komponenter i ett nytt samhällskontrakt. För att vi ska kunna hantera klimatkrisen, för att vi ska kunna hantera den biologiska mångfaldskrisen och för att vi ska kunna fortsätta att nyttja skogen på ett sätt för att vi ska kunna få de produkter som vi behöver för att kunna bygga hus eller för att kunna till exempel köra bil eller annat, vad vi nu ska använda skogen till. Det är också någonting vi behöver bestämma förstås. Och för att man också ska kunna bibehålla skogen som till exempel renbete eller för rekreation och andra sociala värden.
Jorden vi ärvde och lunden den gröna, sköna, stora, gamla skogar fogar samman människans själ med livets väv som vill oss väl. Knotiga tallar och fåglar som sjunger, lungor som andas för människa och djur. Tusentals arter som spelar tillsammans immunförsvarsvalsen i tretakt och dur. Men nu leder ju tiden i tillväxtlogiken. Allt ska förbrukas och in i fabriken. Från marken hör vi de tysta skriken. Ljudlösa rop från de skövlade liken. Ändå, påhejad av svenska staten, kolonisationsapparaten, fortsätter missbruket, trakthyggesbruket. Livet i Sveaskogen är som bakfyllan efter röjafesten på krogen. Fast huvudvärken dunkar i moderjord medan festprissar dukar upp på nya bord. För trakthyggesbruk betyder ju att varje plats, varje trakt är en skatt som ska huggas kal och ren så att ingen gren vajar i vinden, inga lavar åt vajan, ingen lavskrika som svajar i trädets topp. Det är stopp för artrikedomen, dödsdomen för den samiska kulturen, en variant av den kinesiska muren som ska stänga in och stänga ut. Det verkar aldrig ta slut. Men snart har skogen slut. Det är bråttom, akut, vi kräver riksdagsbeslut som ser skogen och inte bara träd, lavskrikan och inte bara massa ved, som låter koldioxiden bo bakom barken och renen får rymmas på urminnesmarken. Nu är det nog, Sveaskog, nu är det nog, Sveaskog, sluta överbevla våran skog, nu är det nog, Sveaskog. You've got a plan.